Jobbar ni IFK 2? Ja, det är bra. Jobbar nu, Arvid! Till vi. Ja, bra, Arvid. Bra! Fint! Ja! Prata, Niklas! Spela! Inte för länge. Det är bra, gå på alla! Fel håll, fel håll. Bra, bra. Bra blåa! Hjälp varandra nu! Men då! Det är i början, man. Hjälp honom! Ja, det funkar! Rörelse blåa! Kom igen. Kom på, ta den. Hjälp han. Ta den, Theo. Gå på nu och jobba! Han är fri i mitten där! Oh. Ja, det är bra! Bra! Spring! Det är bra! På! På! Det ser en bra jobbat, grabbar! Bra, det är jävla gräset här är ju så. Jobba på, gå på nu! Gå på! Hela vägen, Elvin, hem! Hela vägen, följ Pascal! Skjut, Theo, skjut!